Om det nu skulle visa sig att det här var den sista Mission Impossible-filmen, vad fan ska Tompa göra härnäst? Han ska väl rädda världen igen. Vår värld? Ja. Okej. Mission Impossible The Final Reckoning är regisserad av Christopher McQuarrie. Ethan Hunt ska fortsätta rädda världen som vanligt. Prylar och manicker, bomber och slagsmål. Nu kör vi! Okej, för de som inte hängt med eller lika gamla som vi är, så var det så att den första Mission Impossible-filmen kom ut 1996. Det är alltså 29 år sedan. Vi gillade ju förra filmen väldigt mycket. Ja, jag har bara minnen av att jag gillade den. Men jag minns inte filmen. Det enda jag tänker på så, men det var någon biljakt där som jag tyckte om. Det kommer jag ihåg. Och så var det någon annan grej där som jag tyckte om. Jag har liksom bara så här, jag minns den med glädje. Så var det snubben med en frilla som vi inte gillade i Ethan. Okay. Han med håret, han är med i den här filmen också. Håret som jag hade förr, innan jag bytte frisyr. Nu ser det ut som Gabriel i den här filmen istället. Ja, men vill man kolla spionaction, då är det ju där. Hade du förväntningar? Jag hade förväntningar, självklart. När man ser en så bra actionfilm som den förra, och när man ser en lika bra actionfilm som den förra, då har man ju självklart skyhöga förväntningar. Speciellt om den här filmen heter The Final Reckoning och kanske är den sista i den här franchisen. You have to go out with a bang. Hade du förväntningar? Ja, fast inte så här på att jag skulle få se någonting väldigt bra. Jag kommer få se bara rolig jävla action. Bullar upp med popcorn, ser fram emot att se den med dig. Ha kul. Vi hade kul vid ett fåtal tillfällen. Ja, men jag hade roligare förra gången. Absolut. Det fanns lite så här roliga tillfällen i den här filmen. Många fler än vad det var i förra filmen, vad jag minns. Jag kommer inte ihåg att vi skattade så här mycket. Nej, men... Precis, men jag vet inte om jag ville skratta egentligen. För jag tycker liksom det inte riktigt passar att skratta åt de sakerna som filmskaparna är väl medvetna om är roliga. Men jag vet inte om det passar in riktigt. Nej, vissa saker är ju så här, shit, vi har inte haft ett skämt på 45 minuter. Vi måste ha ett skämt. Bara, men vem ska göra det? Bara, jo, men vi har ju massa comic relief. Det är klart att de ska säga något kul. Verkligen i detalj för att passa en sån bred publik som möjligt. Ja. Det är fine. Ja. För det var det jag förväntade mig. Men förra gången så var det så mycket stunts och sånt där som jag blev fascinerad över. Och de marknadsförde filmen mycket på det sättet. Här gör de det lite också, men jag är inte alls lika blown away. Nej, förutom en sekvens som jag aldrig någonsin har sett på film förut. Och det här påminner liksom om filmer som gjordes på 20-talet. Alltså svartvita med stunts som var liksom verkligen på riktigt. Det här är nog antagligen typ sista gången vi kommer få se en sån här sak som i den här filmen. Men resten, det var inte alls lika kul som den förra filmen. Då är ju frågan så här, vad handlar den om? Och ni som har sett den förra filmen, det finns en entitet, en AI, som vill typ döda mänskligheten kanske. Och Ethan måste rädda världen. Ja. Det är det. Han ska rädda världen. Och man behöver inte gå in så mycket i handlingen. Men jag tror att den här filmen hade mått bra av att komma liksom bara året efter. Inte 2 år. För jag tror att det är väldigt många, att de tappar lite på det. Men jag måste säga så här, jag har lite kritik. Första timmen, den var epileptisk gjord. Det klipptes hela tiden. Det var så här kameravinklarna, alltså så här kameran är på snedden. Dutch angle. Jag kommer ihåg vad du sa förra recensionen, att när man vill leverera någon information som är skittråkig så gör 100 pers det. Och det gjordes hela den första timmen där. Och jag bara satt så här, okej, kan du wrap it up. Jag bryr mig inte. Gör stunts. Gör action. Kan jag få se lite fighting? Jag var uttråkad första timmen. Det var bara så här, information från det som hade hänt förra filmen och information från det som har hänt på alla gamla filmer. Och det är det jag menar då med att den här filmen hade mått bättre av att släppas med 1 års mellanrum istället för 2. Så att man minns den förra då bättre. Minns man det, man behöver inte kolla upp det. Nu är det bara så här exposition och så från alla filmer och från alla karaktärer. Jag köper att de gör det på det tramsiga sättet som de gör. Att någon berättar, du vet den där gången när vi räddade jorden, 2012 var det vi räddade jorden. Och vi räddade jorden på det här sättet. Kommer du ihåg det här? Kommer du ihåg den här snubben också som var med, som gjorde den där grejen, som ville att du skulle göra den grejen. Den har faktiskt en connection till den här grejen nu! I filmen från 5 gånger sedan. Så kommer 3 andra personer bara, ja, så var det.
Det är så mycket exposition. Och det är också så här exposition som är så här varningar. Ja, men du vet väl att om du gör så där så kommer det här hända inom 5 minuter. Man bara, jag vet. Tom Cruise vet. Du behöver inte förklara för honom. Så enkelt på något sätt. Den förra filmen var mycket, mycket mer sofistikerad. Det var mycket roligare med de här biljakterna. Och tempot i filmen var jättebra. Det här tempot var, första timmen tempot var helt absurt. Det var så här, vad håller ni på med? Sen så sänktes det jättemycket efter första timmen. Och jag tyckte det var skönt till en början. Men sen så blev det jättelångsamt. Tom Cruise kommer åka till månen och göra nästa Mission Impossible. Men du vet, när de så här bara går så här. Han bara så här, ja Tompa, vi är van vid att du springer 10 gånger så fort. Vi behöver liksom inte se hela den teoretiska sekvensen. Ni kan kapa det, göra lite snabbare. Jag förstår, det är imponerande det ni håller på med. Ni behöver inte visa varenda millisekund av det ni håller på med. För att det blir lite tråkigt. Och det finns ingen dialog under den stunden heller. Så det är så här, kom igen. Filmen är nästan 3 timmar lång. Ja. Jag har varit mycket mer uttråkad när vi har tittat på film tillsammans. Jo. Men jag satt och längtade tillbaka till förra filmen. Ja, verkligen. Den kändes som det var så här, puff! Och så var timmarna slut. Tills slutet i den här. Då kom det till liv igen med den stunden som ni har sett i trailersarna. Och det finns stunder i den här filmen som är väldigt spännande. Där jag känner, jag vet ju att det inte är på riktigt. Men där jag ändå känner så här, oj, nu är det stakes. Nu kan Ethan Hunt bli dödad eller liksom. Ja, nej men precis. Jag blir investerad när det är saker som händer. Så här, att prata om att rekommendera den eller inte rekommendera den. Alltså jag skulle inte rekommendera den före den förra filmen. Absolut inte. Men det är så här, har man sett 7 Mission Impossible-filmer då är du redan investerad. Du är liksom pot committed, det är all in. Du behöver liksom se korten. Och därför behöver man nog gå och se den här på bio. Jag skulle inte säga att den här sista stundgrejen är värt hela biljettpriset. Nej. Men det har ju inget val. Jag skulle inte aldrig säga gå och se på den här hemma. Ja, absolut. Alltså, det här ska upplevas på bio om du ska se det. Titta inte på den hemma. Skulle ni missa den på bio, hoppa den här. Alltså så. Gå in med jättelåga förväntningar. Ja. Alltså det här är bara popcorn, spendera 3 timmar. Jag tror inte nödvändigtvis ni kommer bli jätteuttråkade. Det är inte jätteroliga karaktärer. Det är lite Tompa som springer och så sprängs det saker. Han har längre hår. Han har lite längre hår. Du och hår. Inte Mission Impossible 2 hår. Nej. Men ändå. För att vara 60 så ser han rätt bra ut. Fortfarande. Ja, stilig karl. Galen också. Ja. Totalt. Jaha Sam, nästa stora action-äventyr, vad ser vi fram emot? Jurassic World kommer komma snart. Just det. Jag tycker ändå trailern ser helt okej ut. Det här nya monstret ser ut som en alien. Men det kan bli kul. Så medan vi väntar på den så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Dun, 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 dun.